Nu är vi här på Karlshamn-mejeri kommit på ett nytt smörgåsmargarin. Det innehåller bara 30% fett. Så det får inte kallas margarin. Så därför har vi tänkt att ni tittare skulle få skicka in varsitt namnförslag som vi sen samlar i den här hatten. Och så märk då kuvertet med margarinfrågan. Hej. Hej. Ja, och namnförslagen för vårt nya lättmargarin har verkligen rasat in här. Ja, det har kommit in en massa konstiga förslag som ungdomsmargarin, båtsmör, skateboardbré och sånt. Men det tyckte vi inte var så bra, så att då hittade vi på ett eget och då blev det lätt. Så se nu till att köpa hem ordentligt med lätt och må bra. Många skriver till oss på Karlshamn-mejeri. Siv-Lill skriver: om man tappar en katt så landar den som bekant alltid på benen. Mm. Och om man tappar en smörgås så landar den alltid med pålägget neråt. Vad händer om man binder fast en smörgås på en katts rygg? Ja du Siv-Lill, det beror helt enkelt på vilket slags smörgåsmargarin du använder. Om du använder dollarsmör, då går det sådär. Men om du använder ett margarin från Karlshamns mejeri som bara innehåller vegetabiliskt fett, då går det sådär. Ja, där ser ni. Var rädd om din hälsa. Använd alltid ett margarin från Karlshamns mejeri. Många undrar varför Karlshamns mejeriglass smakar så gott. Jo, det beror på att vi smaktestar den så mycket. Vi bjuder katten styrman på grädde och kärnmjölk som är huvudingredienserna i vår glass. Så bjuder vi styrmans kollega, katten Kåre, på skummjölkpulver som är huvudingrediensen i vanlig glass, till exempel dollarglass. Jaha, så var det med dig.